Hej och välkomna till Aftonklubben blir det idag. Vi tänkte kommentera ett besked som vi har fått, både du och jag, som innehållsleverantörer till YouTube, till Odyssey, till Rumble och till Swebtube. Och Swebtube kommer att lägga ner den 1 augusti. Och då blir det inte möjligt att ladda upp något mer där, och det tycker vi är ganska tråkigt. Men samtidigt är det en konsekvens av en satsning som inte har förstått vad det innebar att ha en plattform där alla kan ladda upp saker och ting utan restriktioner, utan censur. Och det är ett antal idioter som har missbrukat det här genom att lägga upp skit i stora mängder. Vi behöver inte namnge dem här och nu, men där är vi. Och du, Östen, har ju lagt upp väldigt mycket vettiga saker på Swebtube, och det har ju varit ganska trevligt, eller? Ja, jag tycker det har varit, eftersom jag är totalbannad på YouTube, så är det faktiskt så att så har varit en jävligt positivt att kunna lägga upp då på Swebtube. Men jag lägger också upp på Rumble, har jag gjort länge. Nu har jag startat också med Odyssey, som jag hade från början, men som jag pausade för jag hade tre olika kanaler eller plattformar, vilket var lite för mycket tycker jag. Men det är som du säger, det är så det ser ut. Och jag tycker att ja, det är tråkigt kan man säga. Grejen är den att jag har ju fler prenumeranter på Rumble än på Swebtube. Men jag har ju fler tittare på Swebtube än på Rumble, vilket jag kan tycka kan vara lite så här märkligt. Men det finns säkert en förklaring till det. Men som du säger, va, det har ju missbrukats av en del som pumpar ut grejer då bara som är egentligen att flytta då från YouTube till Swebtube. Och det kan vara långa sekvenser. En del som har gjort det, va. Och jag vill inte betygsätta det. Det bara är så. Och ja, då är vi där nu då. Att jag hade ju tyckt det var klädsamt att tips det hade varit för mig. Från mig till Swebtv. Micke Vilger. Ta betalt för det. Jag hade betalt för det. Jag hade betalt åtminstone 100 per månad. Kanske 200 till. För att nå ut mitt budskap. För det är det handlar om för mig. Jag tjänar inte en krona någonstans. Men då hade ju de som lägger upp då 10 videos per dygn, som bara är en kopia från någonting annat då på YouTube. Ja, det är nedladdat skit Ja, ifrån det. Ja, exakt. sportkanaler och boxningskanaler. Alltså, den här Karlström som driver den här sports på Swebtube, han har förstört hela kanalen. Alltså, kanalen är ju till för sådana som har innehållsleverans. Som du och jag, som Henrik Jönsson, som många, Lennart Matikainen och Swebtv själva. Det är det kanalen syftade till, eller plattformen. Men det är liksom massor med idioter som, bara för att det är gratis och lätt att skapa ett konto där, har sabbat hela skiten. Och där har ju Micke Wilgert, alltså han är en duktig affärsman, men jag förstår inte att han inte förstod att det här kommer att ske, eftersom man måste begränsa en sån här. Alltså, YouTube begränsar ju med sin censur, och det är förkastligt. Och där kan man tjäna massor med pengar om man får godkänt för annonser. Och jag förstår att det inte är så lätt att annonsfinansiera en sån kanal som Swebtube. Det krävs en massa kontakter med stora plattformar, typ Google-ägda system, för att kunna annonsfinansiera en sån här. Men man har kunnat ta betalt av oss som laddar upp. Då har vi fått bort det här jävla skräpet som ligger där, eller?
Jag tycker också det var trädsamt att ta det greppet, va? Och därför kan jag tycka också samtidigt att eftersom man inte gör det, jag kan i alla fall inte så att säga bortse från min spekulation att det finns en annan bakomliggande orsak till det hela. Jag säger inte mer än så, men det känns lite så, va? För att det har varit jävligt enkelt att ha betalt. Det är inte svårt. Det finns sådana här alltså program och så kallar för leverantörer som ordnar det här med att ta betalt på ett snyggt sätt utan att man behöver ha någon egen administration. Och de har fått bort det hela, men samtidigt har ju då i sådana fall då Micke Wilgert då lyckats få ut då mycket av dem då som har fria åsikter som är som ja, det är den mig har varit och fri från många andra. Censur, och det är det som har gjort att, exakt. Att både du och jag tyckte att det här var ju kanon med SwebTube. Även om det liksom inte har de här fantastiska tittarsiffrorna som YouTube och kanske Rumble och så vidare. Men den var ju tänkt att vi skulle ha vårt eget här i Sverige utan censur. Och det är ju fantastiskt initiativ. Jag hyllar initiativet, men det var ju så tråkigt att det inte gick att finansiera. Ja, men precis. Jag håller med dig, men det jag känner var det har man försökt att finansiera. Alltså, genom exempelvis avgifter. Det är det bästa sättet som jag ser att styra bort de som bara pumpar in grejer som är paste copy, rakt in. Och det kan vara fotbollsmatcher och liknande, va? Eller vad det nu är för någonting. Va? Men de jag lägger upp där, va? Jag lägger upp exempelvis en hel del på Rumble, från Rumble. Men de har jag svensktextat. Jag har korrigerat, jag har gjort till, alltså jag har tankat ner dem med svensk text, och vilket tar då, i programmet en halvtimme, så tar det för mig en halvtimme att tanka ner dem från YouTube med svensk text. Och det är ett sätt att göra det mer exklusivt för de som är svenska tittare som inte behärskar engelska, för att ta ett exempel. Och det är lite så, den möjligheten försvinner nu på den här plattformen. Mm. Och jag tycker liksom att visst, som man säger då, Mikael Wilgert, att Rumble finns också och Odyssey finns, va? Där är det också typ gratis, va? Men det är inte samma som en svensk plattform. Nej. Som jag menar, den är ändå på något sätt exklusiv. Mm. Och det borde ju även då SwebTV och Micke Wilgert då, som är bas över både SwebTro och SwebTV, kan jag tycka att han borde inse det och premiera det. För det var ju så de startade en gång i tiden och varit nedtagna från YouTube och ena med tredje. Och då startade han Micke SwebTV och sen kom SwebTube. Precis. Vilket är ett jäkligt bra alltså, initiativ. 2018 blev helt nedstängd på YouTube, och då var han tillräckligt begåvad att istället lämna YouTube och skapa ett, just, eller SwebTV fanns ju sedan tidigare givetvis, men just den teknik som gjorde att de inte behövde YouTube. Och det är ju fantastiskt jobbat, måste jag säga, bara där. Mm. Och sen då i förlängningen SwebTube, som då tyvärr går i graven nu den 1 augusti. Mm. Jättetråkigt. Ja, det är egentligen det vi ville dryfta lite grann här, våra synpunkter och våra tankar omkring det hela, va? Men det är jättetråkigt, va? Och vi kanske kan lägga upp på den här videon nu då även länkarna jag har gjort de sista veckorna nu till mina andra plattformar som är då Rumble och Odyssey. Och du har i alla fall, Håkan, förutom att du faktiskt har YouTube, så har du också Rumble. Jag kommer inte få vara kvar på YouTube länge till. De har ju helt omonetiserat allting, gulflaggat, allt skuggbannat, rubb och stubb. Och det spelar ingen roll om jag skulle lägga upp en film
när jag tittar på hur gräset växer så blir det gulat och skuggbannat. Ja. Eftersom det kommer från min IP-adress, så att jag kommer att avsluta YouTube. Om inte de gör det så gör jag det. Jag är trött på dem. Ja, det förstår jag. Men jag kommer aldrig kunna öppna ett konto på YouTube mer, va? Vilket jag kan i och för sig tycka att det är lika så bra. Mm. Men det fördel med YouTube, det är liksom att det är fler som hittar dit. Det är fler som tycker att det fortfarande är en fantastisk plattform. Va? Det är ju det. De har bästa tekniken, alltså StreamYard är kopplat till alla de här streamingtjänster, allt sånt är kopplat till YouTube, Google. Och det gör ju att de andra plattformarna ligger i lä. Det är väl Rumble som har kommit längst, som går att livestreama till och så vidare. Men ändå inte samma spridning utom för Redacted. Det är ju den verklighet då som både du och jag har då, och så att jag tror att vi på den här videon då lägger upp då återigen våra alternativa plattformar. Jag lägger länkarna i beskrivningen direkt. Mm. Ja, jag lägger mina på Swebtube och till de jag har då, till Rumble och Odyssey. Mm. Och uppmanar grejen är den att jag har faktiskt fler prenumeranter på Rumble än på Swebtube, men jag har färre tittare på Rumble än Swebtube. Så att det är många märkligt, som tittar på Swebtube. Man blir lite grann som typ YouTube. Man går in och kikar, men fast man inte är prenumerant. Man kanske inte vill eller kan av olika skäl bli prenumerant. Men så ser det ut i alla fall, och så att jag har dubbelt så många prenumeranter på Rumble. Så att jag kommer att fokusera mest på Rumble, men också ha Odyssey som en backup. Jag måste ha en backup. Vi lägger länkarna under videon i beskrivningen, som jag såg tidigare. Så att, då behöver vi inte älta det här mer. Nej. Skittråkigt i alla fall att Swebtube går i graven. Mm. Det var jättesynd. Men verkligheten är den som den är. Så tack publiken, och jag hoppas att ni letar er över till våra Rumble respektive Östens Odyssey-kanal då, så att ni kan lyssna på den information om ni vill ha den, helt enkelt. Exakt. Ja, jag behöver inte fylla in någonting mer, utan så är det bara. Yes. Vill ni följa oss mer, så satsa på dem och prenumerera gärna, för att då får ni aviseringar också. Så. Precis. Så. Tusen tack för idag då. Ha det så bra. Tack, hej.